Hej, jag heter Rebecka Kjellberg och jag jobbar på Folkuniversitetets akademiska press. Och skulle komma med tips om vad man bör tänka på om man ska skicka in sitt manus till ett förlag. Och det första jag kommer att tänka på det är att se till att det är ordentligt korrekturläst. Be vänner eller familj att hjälpa till med korrekturläsning så att det inte finns massa småfel. För det retar man sig väldigt mycket på. Eller det stör läsningen. För att se till att man verkligen ska läsa och ta sig till manuset, så se till att det är korrekturläst. Tack.